När jag var 12 år gammal, strax efter att kärnkraftsolyckan i Three Mile Island hände, tänkte jag att jag måste ju lösa det här problemet. Jag ska få kärnkraften att bli säker. Jag heter Janne Wallenius och är professor i reaktorfysik här på KTH. Först och främst har jag forskat på hur man kan utforma en reaktor så att den med självcirkulation av kylmedlet kan föra bort den så kallade restvärmen. För det är alltså den värme som är kvar efter man stängt av den. Det är det som är det farliga med kärnkraft. Idén var att använda smält bly som kylmedel. För då kan man åstadkomma den här självcirkulationen av blyet i en mycket kortare reaktor. Använder du vatten eller något annat kylmedel så måste du ha en mycket högre reaktor. Jag har ju arbetat fram små modulära kärnkraftverk som är alltså mycket mindre rent fysiskt, så därmed så kan man tillverka dem i en automatiserad fabrik istället för att man bygger dem på platsen. Och det betyder att vi kan faktiskt gräva ner kärnkraftverket under jord. Och då behöver vi inte till exempel bry oss om saker som flygplanskrascher eller, och det blir mycket svårare att göra någon slags intrång. Så i den här ugnen så omvandlar vi uranmetall till uranhydrid. Sen har jag forskat mycket på kärnbränsle också. Vi har alltså utvecklat, kvalificerat en helt ny metod för att göra de här sakerna. Det här är alltså en urannitridkuts som innehåller 40% mer uranatomer per volymsenhet än det vanliga kärnbränslet i våra reaktorer idag. Och det betyder att du kan köra den alltså 40% längre tid. Att få KTHs innovationspris betyder väldigt mycket för mig. Och för mig är det på något sätt ett bevis på att man kan åstadkomma någonting även om det tar väldigt, väldigt lång tid. När jag började forska på KTH 1997 så var jag ju vid någonting som katten hade släpat in ungefär. Det hade ju liksom noll intresse från studenter. KTH hade beslutat sig för att stänga hela verksamheten. Så att det har varit som att trampa i sirap så många år. Men om man verkligen har den här visionen, då får man förstå att det inte är alla som tycker om vad man gör hela tiden. Så man får vara lite obstinat ibland. Det är viktigt att ha en vision. Men ännu viktigare det är att få andra människor att dela din vision. Och har man det modet så kan man ju åstadkomma mirakel. För 9 år sedan så grundade jag och min kollega Blykalla som ett spin-off-företag från KTH. Och det har tagit tid att komma dit vi är nu. Men nu verkar det som att det faktiskt händer på riktigt. Och om 10 år så ska vi bygga de här reaktorerna i Oskarshamn. Det var det jag drömde om att få göra när jag var 12 år. Och det är ju fantastiskt att då, oj då, 50 år senare få sin barndomsdröm att göra kärnkraften säker, att gå i uppfyllelse.